Jag säger han. He's a keeper. Jättefint. Jättebra. Oj. Vänder upp. Där ja, snyggt, jättefint. Bra. Ja, men skillnaden är nu, du måste tänka, för att den inte ska gå över så mycket kamp, så får du inte dra upp den så mycket, utan neråt. Bra. Jättefint. Bra. Med sitt. Släpp den. Ja, bra! Där ska du tvärtom. Ja. Men om du är orolig för det. Däremot så skulle jag aldrig låta honom hoppa efter popplocken. Utan du måste ha en läge. Och där tar den. Haha, tog it! Vad? Det är därför jag har börjat med det här. Ja, bra! Den var fin! Jättefint ju. Snyggt.